Välkomna till en strålande dag. Vi är på uppdrag. Vi ska leverera ett helt hifi-system. Bilen är ganska knökfull av följande hifi-utrustning. Vi ska ända till Kungsbacka, eller ända till, det är 35 mil någonting skulle jag tro. Men lite frukost först på vårat favoritställe. Där borta. Vi är i Lyrestad. Det här ligger 200 meter från stora vägen. Det här slår allt du kan hitta i form av rasta och annat elände. This is the shit. Vi har anlänt till Kungsbacka och till en kund som glädjande nog har köpt en hel stereo. Det händer inte så ofta, men ibland så. Han heter Christian, han bor i den här kåken. Vi brukar inte nämna mer än så och inga adresser och sådär naturligtvis. Han kan skymta på bild en gång ibland när han sagt att det är okej. Och vi har sagt att han får vara med om han inte är för ful. Men i jämförelse med undertecknad så är det ju en ganska låg ribba om vi säger så. Så att, ja. Vi håller på att koppla upp grejerna. Detta är vad vi haft med oss. Om vi börjar med högtalarna så är det för de hifi-nördar är det ju en ganska bekant profil. Det här är en QRS Mist. Enda paret som är vitlackade. Det här är en pjäs för 159 000 kronor. Det är en trevägare. Den har dubbelväggig låda. Den är en av världens bästa mellanregister, en Scania. Den är portad neråt. Högtalarens dyraste komponent förutom mellanregistret är stativet den står på. De här gör att man kan millimeterjustera lutning framåt, bakåt och så höjd över golvet. Vilket är väldigt viktigt när man har en port neråt. Så vi ska lyssna fram ungefär hur högt ska den vara. Standard är 5,5 cm mellan golv och underdel stativ. Så det är där man börjar. Förlagan till den här, det är ju en ganska bekant historia också. Den heter Supernova. Supernova fanns ju i 3 versioner. Supernova 1 gjorde vi inte så många av för den diskanten var lite grusig och jobbig. Sen kom något som heter Elite. Den gjorde vi många av och sen så hittade vi 10 kartonger, 20 kartonger. Vi kan göra 10 par av något som vi döpte till Evo 3. Så att tittar man bara på elementbestyckningen så är det alltså en avläggare till en Supernova. Men bättre delningsfilter, mycket bättre kabinett och port neråt gör att den inte välter vanliga rum med basenergi. Så det här är en enklare högtalare att leva med kan man säga. Förstärkeriet är en Acoustic Arts, en Power 3. Det här är en pjäs för 180 000 kronor. Den ger 220 watt, 8 ohm. Den här och Power 2 det är våra nya, vad ska vi kalla det för, standardförstärkare. Klass AB byggde Tyskland av ett gäng, sitter 7-8 man i en kåk och gör fantastisk elektronik. I begynnelsen från väggen så behöver man ju lite ström. Och där har vi en Powerwave. Powerwave, ni som handlar på hifi-konsult vet ju vad detta är för någonting. Det här är en strömrenare av god kaliber. Dessutom har man då en åskgaranti, en riktig åskgaranti. 100% åskgaranti. Även om du får en direktträff i uttaget i väggen. Om Tor är ut och slår med sin hammare så överlever din hifi. Och det har man en garantisedel på. Och för att det ska funka bra och låta bra så har vi här den första längden har jag då rekommenderat Christian att
Där kör man en lite bättre strömkabel. Vi hade ju ett litet avsnitt om strömkablar för några veckor sedan på YouTube. Det här är alltså en reference power cord med 20 amperes kontakt. Den som passar i powerwaven. Så här ska vi hitta lite ström och det gör vi där. Och så ska vi hitta en kontakt bak på powerwaven och det gör vi där. Och så tittar man på framsidan så märker man att det där gick ju inget bra om du zoomar in där och får lite skärpa på det. Så lyser det en gul lampa där i mitten, ser du det? Då är det fel fas. Vänder man i väggen och så är det ingen gul lampa där längre. Nu är det rätt fas. En röd lampa som säger att åskskyddet är på. En röd lampa som säger att strömreningar är på. Man måste ha jordade uttag för att en powerwave ska funka. Den tar alltså bort distorsion och åskspikar och allt möjligt och sjuntar ner till jord helt enkelt. Finns det ingen jord så blir det bara en vacker pryl. Och då kostar den kanske lite för mycket. 37 000 kostar ju den här och så får man lägga på lite för att få en reference strömkabel. Så, det var den. Nästa. Man behöver en DAC. Det här är en Merazon-DAC. En Merazon Rus kallar vi den. Reus ska det egentligen heta tror jag. 63 000 kostar DACen. Man behöver en streamer. Här har vi SOTM streamer. Det här är en Ultra. 22 000 kostar den. Och för att den ska låta riktigt bra så behöver man en som heter SBS 500 för 10 000. Alltså en riktigt analog nätdel. Vad har vi mer i gottepåsen? Jo, Christian han gillar att lira CD-skivor. Vi har inte lurat in honom så djupt i streamingen än. Så att hans gamla CD-spelare har vi tagit bort. Och när han streamar så kör vi en USB in i DACen. Och när han vill spela sina CD-skivor så gör han en audio-analog, en CD-drive. Det här är ju då lösningen när man då ska pensionera sin CD-spelare. Alla streamar nu för tiden. Och man ska ha en DAC för det också. Och då kan man köpa en drive likadan. Och så kör vi med en digitalkabel in i DACen. Så har man löst det. Den ska bo där. Och till den driven har man ju en fantastisk sån här 2 hektos metallfjär. Det är lite coolt faktiskt. Så med det. Sen har vi lite kablar inblandade naturligtvis. Kallas man sladd så gör man ju. Jag ska hämta en kartong här. Och då är det ju så som vanligt. Vad ska jag ha för kablar? Hur mycket pengar ska jag lägga på kablar? Och så vidare och så vidare. Vi som jobbar med det här, vi tycker inte det är så himla svårt. Och det är alltid roligare ju finare kabelkunden köper. Men det måste finnas en balans mellan hur ser systemet ut och hur mycket lägger jag på kablar. Om man snabbt räknar lite grann 100, 350, 450 och så vidare. Ja, om man lägger 20% på kablar så hamnar man ungefär här på en super. Högtalarkabeln kostar 38 000 kronor. Den balanserade super från Transparent kostar 35 om jag kommer ihåg rätt. Och då är vi på ungefär 20. Och sen så låtsas vi inte om att digitalkablar och så kostar några pengar heller. Så att ja, det blir en 100 000 på kablar ungefär. Och det vet vi ju sedan gammalt. Det är ingen skillnad på kablar. Vi satt igår jag och Jimmy i butiken och lyssnade på våra nya, jag har ju köpt en balanserad XL-kabel
Ja. Det är då vi skrattar extra mycket. Det är ingen skillnad på kablar. Det är fantastiskt. Där har jag ju ett system som är väldigt bra. Har väldigt hög upplösning och så är matchat till rummet och till vart annat. Det är ju QLN Ref 9. Är den lite bättre elektroniken och så vidare. Och det är ju en streamingmotor därför i princip 300 000 någonting. Och en referensdack. Ja, ni fattar. Och så ligger det XL högtalarkabel på golvet i mitt finrum i butiken. Och förut har jag kört med reference balanserade kabel. Och sen det enda som har gjorts är att nu bytte vi den reference till en XL-nivån ovanför. Och liksom bara sopade rent alltihopa. Det var roligt, kom och lyssna på det. Det är kul. Då ska vi se, på Transparent finns det också en liten pil på baksidan. Och som vanligt, på Transparent spelar pilen roll. Den pekar i ljudets riktning. Då kan man lägga den så man kan läsa super också, så att man lägger den på rätt håll. Så. Verkar det bra så långt, Christian? Ser det bra ut? Nu kom du med på videon. Så, lite nya kablar. Förut så satt där också Transparent faktiskt. Christian har inte varit helt förtappad från början, utan han har varit lite inskolad från Alingsåstiden och sådär. Så han vet vad som gäller. Förut satt en plus, en MM2. MM2, det var ett djur som kom 2008 och försvann 2014. Så. Då är det färdigkopplat och dags att börja sätta högtalarna. Här har vi då sagt högtalarna där man tror att de ska vara. Och på något sätt är det här rummet, man kan säga att det är långväggen. Så vi spelar långsida till långsida. Det stämmer inte riktigt, men här kan vi få ut bredden ordentligt. Rummet är ganska spartanskt. Om jag gör så här så hör ni att det ekar väldigt länge till och med. Och då gör vi som Karlssons katekes, att vi ställer högtalarna i befintligt rum så bra som möjligt. Och sen gör vi några få akustiska åtgärder på detta. Annars är det ganska bra. Det är en matta på golvet framför och jag får härja som jag vill här, så att jag börjar härja lite. Då har vi gjort en snabb grovinställning. Det första jag börjar med alltid är ju basområdet. Och som ni ser så står nu högtalaren en ganska lång bit ut i rummet. Och det handlar om att man ska hitta basen. Så nu har vi hittat basen i det här rummet. Och nu ska vi då tejpa och göra klart så att vi kan finjustera en bit av det som kallas för Wilson-metoden. Alltså man tejpar upp, man märker och så flyttar man några centimeter i taget. Och så hör man när attacken, djupet, konturen, klangen, när de här olika sakerna ändrar sig till det bättre eller till det sämre. Det är ofta så att man får något och så tappar man något annat. Och någonstans där så gifter det sig. Man får en bra position. Det ska vi pyssla med nu. Då kommer den fantastiska hi-fi-devicen
frystejp. Vi tror att där någonstans ska det vara. Och så väljer jag en av fötterna och så tar vi det som nollläge. Eller vi kan ta det som 20-läge kan vi ta också, så får man minus. Allt som är under 20 blir minus, alltså bakåt. Och allt som blir över 20 blir plus då. Och då kör vi så. Så kan man tänka sig att här kan det ju vara 80 då. Här kan det vara 70, 60, 50, 40, 30. Där är en 0. 30, 40, 50, 60, 70, 80. Och mellan dessa har man då, vi säger vi klipper en 5 centimeter däremellan. Så vi kan orientera oss när vi flyttar på båda sidor. Du Christian som sitter där du sitter. Vill jag få med dig på tåget här. Så ska vi lyssna på de här baslåtarna som jag körde nu lite grann. Är du med nu? Så kan vi köra den som vi hade. Börjar vi på 20 och så börjar vi på 0 istället där då. Det är ju ganska... Man har någon sweet spot, eller vad ska vi säga, Det är inte så noga. Nu är det bas vi lyssnar efter. Okay. Sweet spot är liksom djup och bredd och sånt. Bas det rör sig i hela rummet här. Jo, det är skillnad bara du sänker till rummet. Det var så det var i det här rummet, ja. Bakvänt. Det är en helsikes bas där du sitter. Oavsett vad jag gör. Interesting. Ja, här är det bra. Jag hörde det. Jag gick bak så här. Så, men fan, här är det ju mycket bas. Jaha. Det innebär att då ska vi ju lyssna där du sitter. Ja. I alla fall så ska vi flytta stolen tror jag. Lite närmare dig. Lyssningspositionen. Det tror jag räcker. För nu är ju högtalarna i närheten av där vi började. Inte riktigt men... Och där var det banne med ingen bas när man satt och lyssnade där. Men här är det bättre. Men det stämmer också bättre då när vi drar högtalarna hitåt så blir det en trevligare triangel på det så att säga. Ja, du får ju mer luft bakom också. Det får man.
den är i rätt position. Det är den inte riktigt. Det är den som tutar. Lasermätaren? Nej. En gång till. Är det lasermätaren som tutar? Eller vad är det som tutar? Ja, det är väl. Den pratar också. Ständigt och jämt. Men då gör vi nog så att då sätter du dig i stolen. Mm. Då står jag bredvid dig och så tror jag vi kan avgöra ihop vad som händer när det blir bättre och sämre och så. Så om jag kör den här introt igen och så kommer du höra att det är mindre bas här. Tror jag. Nej, fast jätteskillnad är det ju inte. Det är väldigt, väldigt... Okej, sätt dig i soffan igen. Ungefär same. Ja, lite mindre här. Lite mindre? Ja. Okej. Nog mer, när du säger, alltså själva, vad ska jag säga, kaggarna. Då har vi ett nollläge, men då flyttar vi fram. Kanske vi provar med 10 centimeter. Och eftersom vi har mätt så slipper man nu kontrollmäta hela tiden. Eftersom vi har en riktmärke på golvet. Ja, vi ser. Ja. Ja, det är inget. Det är skillnad. Ja, jo. Men man måste spåra. Vad är det som är skillnad? Jag tycker det är svårt att uttrycka eller vad det är som, hur jag ska beskriva den skillnaden i basen. Ja, men det är sådär hi-fi-språk som vi som jobbar med detta, vi är ju vana vid sånt. Var var vi ju någonstans? 60. 20 tog vi. Då är vi tillbaka där jag tyckte att vi skulle börja. Där känns det ju mest som att det smäller och pangar hela tiden. Ja, det blir nästan lite för mycket. Och det är ju intressant. Då tar vi, än så länge kör vi ju ganska stora grejer, 10 cm i taget. Ja, Försöka hitta var det blir kul någonstans. Vi ska ha både dynamiken men vi ska också ha decayen, ekot efteråt, och så vill du ha en djup och ren bas på det liksom. Är du med? ja. Men också lite renare. Ja, det är inte så gällt. Inte så... Nej, det blir inte så mycket. Precis. Nej, precis. Vi provar med den här och vi ser. Nu börjar det arta sig lite. De där djupa tonerna där, de går alltså långt under 30 Hz. Och det är inte alla rum som ens får med dem liksom. Så att det är lite kul. Bra, men då vi våldar väl och kör 10 till. Kanske blir ännu bättre. Ja, jag kan ännu bättre. Vad vet du? Jag måste ju prova. Ja, detta är ju faktiskt helt gratis att flytta högtalare framåt och tillbaka.
Så det finns ingen anledning att inte försöka hitta det där, va? Nej, självklart. Eftersom det är så pass viktigt med var de står så är det ju dumt att inte försöka lista ut vad bästa positionen är. Precis. Vi kör samma låt igen, får vi se då. Lite tråkigare, va? Ja, det blir lite torrare på något sätt. Eller ungefär så. Ointressant. Ja, Så All Time High så långt. Den heter 30 på baksidan här. Nu hade vi 40, då kör vi 50, får vi se om det blir bättre eller ännu sämre. det borde ju bli det. Kan man ju tycka. Ja, det är ju... Det kan man tycka. Ja, men jag menar det... Jag kan inte säga att du vet Nej, det vet man aldrig. förrän Snart vet vi. man har testat. Jag menar hur rummet beter sig. Nej. Det vet vi. Hur Snart. högtalarna beter sig i rummet. Det är nästan lite bättre igen. Jag tänkte just säga det. Jag tar tillbaka det jag sa. Vi provar London, Paris. Men 2 gånger bort var allt bättre. Det vill säga, här trodde vi det skulle bli ännu sämre, men det blev det inte. Utan den förra positionen var tråkig. Förra positionen var det roligaste vi har upplevt så långt. Ja. Då börjar vi där, får vi se. Och så var det 30 år. Ja. Men vad beror det på att det skiljer så? Det är hur högtalaren interagerar med rummet. Var står basen? Basen slår utåt, slagbasen slår neråt. Du har olika avstånd till sidovägg, bakvägg. Och allt det där sammantaget skapar någonting. Den känns ju klart så här tryggast. Det är bäst. Roligast eller vad? Ja. Men du får med att inte elbasen kommer på ett annat sätt. Och lite mer energi i den. Det blir tydligare. Ja, men det blir ett djup. Du får isär de olika bas. Du hör dem tydligare. Eller jag tycker det. Ja, men det är ju du som ska leva med det. Så att det är väldigt viktigt vad du tycker. Ja, men så hittills är ju det. För nu har vi en startpunkt. Nu kan man flytta 2 centimeter bakåt och så lyssnar man igen. Och då är den här med trummorna och elbasen är väl bäst, va? Mest avslöjande på något vis. Det är där i mina öron är det i alla fall där det skiljer mest. Alltså den akustiska gitarren, den hör på något sätt. Jag vet inte. Det verkar inte vara lika känsligt. Nej, alltså det är nu... Alltså när jag är ute och åker så är det alltid så. Om en kund säger att ja men lyssna du för du är van och är duktig på det här. Ja, men, det är ju inte jag som ska bo här, va? Nej, precis. Utan då går du här och känner ja han sa att det var bra. Men det är inte så vi ska ha det, utan du ska höra att oj, nu satt det. Ja. Och då har man ett visst förtroende för den här lilla tejpen som vi har satt tillsammans, va? Och har man bara den tejpen, och ja, sen kan man ju leka mycket man vill. Lite fram, lite bak, lite sidan. Och rätt som det hittar man något som är, wow, ännu bättre. Ja, Och då brukar telefonen ringa och Karlsson och säga, vet du vad? Och då tycker jag det är skitkul. Ja, det är klart. Och sen kanske en position passar till någon musik om du vill tweaka. Ja, jo, ja. Om du prompt vill ha en jävla massa
som bas. Nej, det vill man inte. Nej. Man vill ha hi-fi. Vad gjorde de när de spelade in? Ska vi se, nu har vi kört bak den 2,5 centimeter. Jag hade ju inte valt det framför det förra. Det får vara bättre. Då kan vi misstänka att vi ska pröva 2,5 centimeter hitåt istället från 30. Mm. Där har vi 30 och så kör vi 2,5 centimeter så. Nu har vi 30 och 2,5 centimeter så. Jag försöker behålla samma vinkel ungefär så att inte det skiljer för mycket, för att det gör inte så mycket i bas och attacken i och för sig, men man kan lura örat på det. Jag kände det som bättre. Eller bäst hittills. Innan ja. Men nu? Ja. Eller? Nej, jag tänkte jämfört med, nu har vi hunnit lyssnat emellan, jag tänkte mot 30. Vi kan lyssna igen. Och denna. För det går så väldigt fort att göra. Och ni som tittar och tycker att vi har tomtar på loftet, så är det så att 2,5 centimeter, det är inte så mycket, men det ändrar på, ja, inte allting, men väldigt mycket. Det ändrar på klangen, smällen, och ibland så är virvelkaggen så att det liksom, den är för mycket, det är för mycket energi, den ekar. Och så 2 centimeter så har den bara impact, men inte det där jobbiga. Här har vi 30-läget då. För det som är, vad ska jag säga, påträngande, som är på, är ju virvelkaggen. Alltså hela tiden så där, va? Jo, men även när elbasen, de ljusare blir det där smätter och knäpper för mycket på något sätt. Jag hör ju att det är så att spelar, så det är inte det. Nej, men, liksom, men nu jagar vi ju det som fungerar, så att det blir liksom lite, too much bara på något sätt. Ja, man har sällan fel när man hör sånt där. Faktiskt. Här har vi 30. Ja. Så, sätta här en gång då. Det är... Och vi ser om intrycket kvarstår. Det är bättre här än där bak. Ja, men då så. Det är ännu bättre. Ja, då så. Det blir, men nu härifrån så blir det ju lite större. Mer... Ja, du hamnar ju i den där djupet och bredden plötsligt. När du inte sitter 3D, borta i... Mera 3D här än... Och det är ju inte, vad fan är det, en meter? Jo, men det är mycket i ett rum som bara är 5 meter på. Ja. Det blir mera så här öppnare, eller hur ska man säga? Ja, mer luft. Luft emellan. Ja, du har, och du kan liksom sitta och plocka instrument för instrument. Alltså jämförelsevis med soffan. Ja, om man betänker den slant som står här, så det ställer ju ganska höga krav på att det levererar på något vis. Va? Du har ju inte köpt en rostig Amazon. Du har ju mer köpt en BMW M5 eller någonting sånt. Vi ska se. Vi kör någonting som vi heller inte kan visa på YouTube. Men nu börjar det bli injusterat faktiskt. Vi ska härja lite till sen, men vi tar något vackert.
Fanns lite luft där också. Kunde inte de sitta still då? Vad fan håller på med? Du grejer hela tiden. Den här är rolig. Det var ju den jag har på någon YouTube-video förut med trumman som är närmickad. Så man får en puka där, en där och så en här borta någonstans. Lite kul. Här då. Det är lite hi-fi-godis. Sånt som man bara kan hämta om man streamar. Jag tyckte jag hörde det häromdagen också. Att det är klart det går på inspelningen. Men hur de har mickat det. Ja, det hör du ju CD också, naturligtvis. Ja. Men alla de här exemplen som jag ger, de har du direkt om du sätter igång streamingmaskinen. Ja, jag sänkte dem ganska mycket för jag saknar en del punch där. För nu är de på 5 kan man säga. Jag tror vi kör upp dem till vad då? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Innebär att de är på 5,6 kanske. Där har vi den. Det blir det bättre. Det ska de ha. Då ska vi se vad som händer om vi justerar dem i sidled lite. Nu kör vi en låt som vi inte kan köra ljud på YouTube. Nu hänger den bastonen på ett helt annat sätt, naturligt, långt ner. Det gillade vi. Jo, men det kanske blir djupare men inte grötigare eller på så här, utan fortfarande rent. När det blir mer bas och det inte blir bra så är det rumsresonanserna som pratar liksom. De hänger och blurrar. Det här var ingen rumsresonans. Yes. Då har vi den. Då ska vi finlira lite grann i sidled. Ganska märkligt också att det blev så. Ja, det sista där vi gjorde ju trycket med luften och 3D. Och... Ja, när du fick isär då så blev det ju väldigt mycket större. Det var ju nästan mer skillnad än från 30, 40, 50. Ja. Och få isär då. Ja. Nu borde den här sitta som en smäck tycker jag. Det börjar bli sluttampen i Kungsbacka här. Det tar en stund att hitta där man kan hämta basen i ett rum. För den kommer ju och går i alla rum och beroende på var man sitter och var högtalaren står. Så nu har vi inte gjort någonting med akustiken i rummet. Utan vi har bara försökt få det att lira.
i befintligt rum helt enkelt. Och ett stort lyft är att hitta stället där basen känns både naturlig och dynamisk och djup och allt det där. Men det sista vi gjorde, det var att flytta isär högtalarna kanske 3 centimeter. 4. Så att det blir lite vidare. Och så kompensera genom att flytta fram dem 2 centimeter så vi hittar samma, den här, där slagbasen neråt hittar ungefär samma fläck. Där den andas på rätt sätt. Det gav lika stor skillnad som när vi försökte hitta basområdet då. Så nu har vi någonting som andas och som är ganska mjukt och som har en trevlig bas som inte är överdriven utan men väldigt djup. Det hör vi på de här kontrollskivorna som vi har. Va? Så vad ska man säga mer om detta, Christian? Ska man säga något mer om det? Ja, vad ska man säga? Mer att det låter jävligt bra. Är du nöjd? Ja. Kan det vara värt investeringen, tror du? Det tror jag. Ja. Nej, men det låter väldigt bra. Så att nu tejpar jag högtalarna och sen så då finns det liksom ett basställe som vi har under ett par timmars tid hittat här helt enkelt. Va? Och sätter du sen upp lite mjuka saker på väggarna och får ner det här klappekot som rummet har så kommer allting bara att bli bättre. Och det kräver, som jag har sagt förut, inga speciella akustiska kunskaper. Utan det är bara att få ner det ekande i rummet helt enkelt. Så där. Och här behövs det heller ingen subwoofer. Och det behövs framförallt ingen digital signal processing. Nej. Det har ringt idag kan vi säga. Det handlar om subwoofers. Det kommer en spännande utveckling i det här ärendet. För det finns ju någon som har tagit upp den där handsken som jag kastar. Att subwoofer är skräp. Och det är ju inte alltid skräp, säger de. Och de har förmodligen rätt. Jag kan ju lite om detta för jag har ju prövat några gånger i mitt liv. Så jag vet ju att om du ska ha en subwoofer så ska den alltid vara inte en utan minst 2. Och helst så ska du koppla den utan DSP, eller du ska absolut koppla den utan DSP. Och så kör du högnivå från högtalarna så slipper du time delay och allt det här som är så trassligt med subwoofrar. Men det blir ett kapitel framåt på detta. Vi kommer att få, tror jag, ett exempel på att även i mitt bästa rum i butiken så har de här killarna varit modiga nog och tyckt att ja, men vi ska nog kunna hjälpa dig även där. Det är modigt kan vi säga. Ja, vi tejpar lite och avslutar det här med Duke Harrington. Det är en Örebro-profet som gör musik som man kan spela på YouTube. Eftersom den är, ja vad det nu heter, den är inte copyright-skyddad. Det är den förmodligen, men han har tagit bort det i alla fall. Där återstår lite tejpning så är vi klara för idag. Tack för att ni tittar, tack för alla frågor. Ni hör att det ekar, jag hör också att det ekar, ni behöver inte påpeka det. Ni får gärna påpeka det, vi svarar på alla frågor. Så där. Och så syns vi i nya öden och äventyr fram igenom. Tack för att ni tittar.